i reklamsamarbete med pandai.se. Visste du att jag och Tom har vår egna merch på pandai.se? Det finns nyckelringar, kepsar, tröjor och mycket mer. Vad är det som låter för någonting? Stackars Mia då. Hon verkar vara vaknat precis. God morgon Mia, hur är läget med dig? Oj då, nu börjar hon gråta helt plötsligt. Jag tror vi kanske ska gå upp till barnrummet och leka lite med henne. Jag vet inte riktigt vad det är, men det är någonting i alla fall som inte riktigt stämmer. Vi kanske skulle behöva byta blöja också. Vi skyndar oss och byter någon blöja, får vi se om vi behöver göra det kanske. Så ja Mia, ska vi inte ta och göra det? Vill du ha nappen kanske? Ah, ja. Under tiden så tar vi och byter blöja. Alltså så ja. Jag hoppas att det där blir mycket bättre. Vi går upp och leker en liten stund. God morgon i alla fall på er. Åh oh, nej, nu är hon så himla ledsen igen. Vad har hänt här egentligen? Åh oh, nej. Mia, du får leka med den här så länge. Jag måste sätta ner henne på golvet. Så får hon ta och leka med någonting under tiden. Vad är det som har hänt här egentligen? Jo, det börjar lukta här inne också. Jag måste gå ut på utsidan och kolla vad det är som har hänt. Nej men titta, det är här nere också. Åh oh, nej. Här ute. Vänta. Om vi backar lite. Det ser ut som att det är någon typ av mögel eller att snön har läckt igenom taket. Och det har blivit möglet och fuktskadat i taket och i själva byggstommen i huset. Åh nej. Mia, jag tror inte det här är något säkert ställe för dig att sitta när det är så mycket mögel i barnrummet. Vi går ner till köket tills vidare. Jag tänkte jag ska göra lite mat till Mia också. Så att hon känner sig nöjd. Så ska vi se. Okej, läsbok ska vi inte göra. Ta en snabbmåltid. Tar vi en bebis mat här. Här får du lite välling Mia. Okej, hon vill vara mer intresserad av nappen istället. Jag tror faktiskt att vi måste ta och ringa någon expert som får gå och titta på det här. Jag vet att Sara har ju en dator i sitt rum. Så att vi kan väl testa och mejla någon som kanske kan komma snabbt som 17 och kolla på vårat hus. För jag vet inte riktigt vad det här är, men det ser inte bra ut i alla fall. Hallå! Välkommen, välkommen! Alltså jag har väntat så länge. Jag har något problem med taket. Du kan se här. Ja, precis. Här uppe är det jätteunligt. I taket. Och det har liksom läckt igenom så på övervåningen är det likadant. Kom och kolla här. Åh nej, nu skriker Mia där nere också. Ser att det växt någonting skumt här nere? Eller liksom så här hörnen, det är några konstiga växter. Jag vet inte vad det är. Är det mögel tror du? Jag hoppas att den här personen vet. Åh nej, det här ser inte bra ut. Okej, vad kan det vara för någonting? Är det en vattenläcka? Jag har lite svårt att koncentrera mig. Jag kommer alldeles strax tillbaka. Jag måste hämta Mia. Jag kan inte låta henne vara kvar i köket så där länge. Helt själv. Så vi tar och bär Mia lite. Så. Då ska vi se. Vad tror du för någonting? Okej, så jag tror... Ja, vad tror du att det är för någonting då? Det är bra att vi har proffs som jobbar med det här. Som inte jag är så himla duktig själv på vad det som har hänt. Jag är rädd att det finns ingenting vi kan göra åt det här. Åh nej! Men vadå? Det måste finnas någonting vi kan göra åt det här. Det är ju inte hela huset som ser ut så här. Men du kan väl renovera upp taket eller någonting? Okej.
Om du inte vill att det ska kosta mycket. Jo, det är väl sant, men... Jag kanske inte har... Hur mycket tror du att det kommer kosta då? Det är ju en bra fråga. Jag kanske har råd att fixa taket. Jag undrar hur det ser ut på utsidan. Resten. Jag går ut och kolla. Då får du, kanske du kan räkna på ungefär vad det kan kosta i Robux. Och nej, så blir Mia ledsen här igen. Vi går ut tillsammans så kan vi kolla vad du tror att det kan kosta för någonting. Och nej, jag tror faktiskt att det ser värre ut än vad jag trodde. Till och med den här delen också. Och en stor bit av taket. Jag vet Mia, det här är inte duggroligt. Vad tror du typ att det här kommer kosta oss? Oavsett så kan du inte bo här. Okej. Nej, det förstår jag. Det kanske har någonting med att möglet inte är bra. 1 miljon Robux! Kommer det kosta 1 miljon Robux och laga det här taket? Åh, nej. Men vad ska jag göra åt det nu då? Jag måste ju försöka flytta och bo på något hotell tills vidare. You need to find another place to live. Du behöver hitta ett annat ställe att bo i. Och det förstår jag. Åh nej, jag tror vi får ta in på hotell någon dag. Jag får försöka packa ihop Saras... tack så mycket förresten. Och jag ringer dig ifall jag behöver mer hjälp om hus tills vidare. Du kanske kan hjälpa mig att hitta ett nytt hus. Det hade varit väldigt, väldigt bra. Men nu måste jag packa ihop lite grejer. Och packa ihop Saras, Mias och mina grejer. Kan vi sätta Mia där? Åh nej, hon är så himla ledsen. Och jag vet inte riktigt. Ja, vi får tyvärr säga hej då till det här huset tills vidare. Åh nej, det här känns inte bra. Så ja, Mia, var inte ledsen nu. Vi kommer komma tillbaka till det här huset förmodligen förr eller senare. Och jag har packat bilen full. Vi ska lägga in Mia här. Oj, nej, vänta. Vi ska sätta Mia här. Vad gjorde jag nu egentligen? Så där, Mia verkar äntligen ha somnat nu. Så nu ser vi till att åka härifrån och försöka hitta ett hotell som vi kan sova i. Och jag ska försöka plocka upp Sara dessutom. Oj. Jag ska dessutom plocka upp Sara från hennes läger så att vi kan bo in oss i ett nytt hotell medan vi hittar ett nytt hus här nu. Ni var det så himla bra. Glöm inte, om du vill se en annan video utav mig, så gå in på den här videon här på sidan. Hejdå!